Nei! Au! Ok, god jul alle sammen. Nå er endelig dagen her. Det er jul, alle har det kjekt. Og vi er snart ferdig med vår fantastiske 24 Days of Pain julekalender. Men før vi setter i gang, så har vi lyst til å gi dere som har fulgt med på denne videoen her en fin presang. Dere får 5% på basically alt på vår nettbutikk med å bruke koden KALENDER23. Yay! Men nå har da Atle Kort en vinner av disse her episoderne, og det ble... Woo! Det ble svensken! Det ble svensken. Jeg vant i dag, og yes. Som straff så har vi i år det beste av det beste. Vi har massa straff vi har kjørt tidligere, så bli med her så skal jeg forklare litt hva det er for någonting. Vi begynner då med musfälla. Aj, aj, aj! Det är han som ska ta det. Musfälla, 2 kläskryper i näsan, chili, eddikshot, pingpongball med juleball och en smack. Så det är bara att sätta igång, Johnny. Vi kör härifrån och vidare. Yep. Okej, okay, då är vi klara på första straff. Det är musfälla. Au! Oh, bad, bad, bad. Okej, okay, kan man läsa straff? Ta, vi sätter dem i näsan. Okej. Okay. Mm, så, deilig. Och så ska du spisa chili. Heile. Ja, ta halva i alla fall. Mm. Det blir ännu bättre att skölja ner med lite eddik också. Det är väldigt gott har jag hört. Det är bra. Ja. Så är det fram med ryggen. Fram med ryggen! Eddik och... Är det vanskligt? Ta handen då. Okej. Okay. Ja. Ja. Ett lad. Aj! Nej! Au! Fram med handen! Sista smacken för i år. Åh, kom igen, ta han. Ta han upp. Okej. Okay. Ja. God jul! Och så ses vi nästa år igen.